finns det något värde på k så att den här linjen y är lika med kx plus 2 aldrig skär den här linjen som är skriven på allmän form. Motivera ditt svar. Och då börjar med att skriva så här. Parallella linjer. Linjer. Har samma k-värde. Och parallella skär aldrig varandra. Så om jag misstänker att två stycken linjer är parallella så kan jag kontrollera om de har samma lutning, samma k-värde. Och har de samma k-värde så är de parallella och de skär aldrig varandra. Så jag tittar på den här allmänna formen för den rätta linjen här då. 2x plus 3y plus 2 är lika med 0. Jag skriver om den här så att jag får den på k-form. Och det jag behöver göra då är att subtrahera med 2x eftersom y här är positivt. Så vill jag få bort alla x och den här konstanten här så jag får subtrahera med 2 också. Och då får jag att 3 stycken y är lika med minus 2x minus 2. För gör jag så där på ena sidan då måste jag ta minus 2x där och minus 2 på den sidan också. Och sen så dividerar jag båda sidorna med siffran före y. Och då får jag att y är lika med minus 2 tredjedelars x minus 2 tredjedelar. Så k-värdet här är minus 2 tredjedelar. Så ja, det finns och k-värdet är minus 2 tredjedelar. Så svar. Ja. Om k är lika med minus 2 tredjedelar är linjerna parallella och kommer aldrig att skära varandra. Så.